Kalmar sund. Havet. Sandstränder. Allvaret. Vår bro. Kalmar och Öland. Vi lever som ett. Vi jobbar hårt. Vi drömmer. Vår passion är innebandy. Vi får en fin boll med avslutet i mål. Vi är unga. Vi färgar världen blå. Vi gör det tillsammans. Idag är vi ett. Vi är FBC Kalmarsund. Vi är sundet!